Kille, kille jag plötsligt ska på krogen. Jag vill det, men han verkar inte borta nu. Vad gör du? Gör inte det, Petter. Klart ska på krogen. Bort med kameran! Nej, inga kommentarer. Bort med kameran då! Akta, Krille. Akta. Sover du eller? Nej. Du var inte full där. Jag fastnade ju bara klockan timmen också. Ja, jag säger det. Du får också gå dit. Klockan timmen. Jag har inte det.